fighting workshop. Hoppas jag på att alla våra kära artister ska bli medvetna om på vilken nivå vi tänker slåss, på vilket nivå vi tänker försvara oss och på vilken nivå vi kommer att falla och ramla. Det är jätteroligt att se det här. Vissa kommer tycka att det här är fantastiskt roligt. Andra kommer säkert bli lite rädda. Nej, men det har gått över förväntan tycker jag. Speciellt när man liksom gör de här blocka slagen och sådana prylar. Det går ganska bra. Jag känner mig inte helt missanpassad. Så om hon ska slå mot mig, she's gonna pull back and do a prep. I move and then she falls. Och för att vara extra safe så kommer hon att slå papegojan när hon ser på min axel. Jag hoppas ju att munken ska ha en ganska lugn roll. Helst sitta kvar i sin vagn, kanske sköta sina munksysslor istället för att springa runt och slåss. Jag tror det är mera munkligt. Stick njure eller insatta låret. Stick! Det viktigaste när man tränar nybörjare är att de känner sig trygga, att de blir sedda, att de har roligt. Och att de känner att det behöver inte vara snabbt, det behöver inte vara kraftfullt, utan att det är hur de spelar och agerar. Make it count, dance, have fun, move, okay? Do it for an audience! Och hur känner du inför att ni ska öva på lite högre fall nu här? Va? Nej, då är inte jag med. Jag måste med tre bussen här. Vi hörs. Hej.